Kevin Harvick puts on a clinic and wins the Folds of Honor Quick Trip 500. Good job, Harv. Hallelujah. What a relief. Awesome job. Awesome job, guys. What a race car. Last 5 years. Not just tonight, 5 years. Great job. Hejsan och välkommen till årets första NASCAR-podd. Vi ska summera lite lätt runt Daytona och Atlanta. Och vi gör det såklart med våran NASCAR-expert Mr. Ted Westerfors. Tack för att du hade tid att gästa oss. Ja, det är så roligt att vara med. Tack för att jag får vara med. Vilken ödmjuk öppning. Ja, man kan säga en sak så kan man ju vilja någonting annat. Nej, jag tycker det är kul. Det är alltid, jag är så stor NASCAR-fan så jag blir alltid glad när jag får prata om mina hjärteintressen. Så att det är helt okej. Innan vi går in på själva racen kan vi väl ändå bara snacka lite grann om intervjuerna du gjorde. Hur upplevde du dem och hur var det? De är ju väldigt mediatränade alla förarna och just så där i Daytona sammanhang, första racet på året. En del är rookies, en del har gått över till nya team och sånt där. Det är jättemycket folk och media som är och rycker i folk. Eller förare. Och, men jag har en NASCAR-kontakt som hjälper mig med allt det där. Så vi hade linat upp 4 intervjuer inom 2 timmar. Inom samma område. En i depån och de andra vid förarnas respektive bostadsbussar. Och den första mannen ut, det var ju Chase Elliott. Och det var ju faktiskt en besvikelse. Jag har ju träffat honom förut. Framförallt en gång när han var 2 år gammal bara, och gick omkring i blöjor. Jag nämnde det förra gången jag pratade med honom och det var inte alls kul, tyckte han. Men hur som helst, så han var, alltså, han svarade på frågorna artigt sådär, men väldigt ointresserad och jag kunde inte läsa ut någonting av svaret. Det var liksom inga ja och nej frågor, men han pratade men sa ingenting egentligen. Mm. Däremot de andra då, med Ryan Blaney och William Byron och Alex Bowman, de var väldigt trevliga och meddelsamma kan man väl säga. Framförallt Ryan Blaney, han var, kändes både ärlig och uppriktigt intresserad och sådär. Så att det var kul, men man får inte så lång stund på sig, man kan inte göra några djuplodande intervjuer. Jag hade väl 6-7 frågor till var och en. Det fick jag någorlunda svar på i alla fall. Det är alltid kul att vara med och liksom känna vibbarna inför årets största och första race. Och det märktes att det fanns lite, kanske inte nervositet, men de hade stora förväntningar i alla fall. Och det var skojigt. Mm, ja, men absolut. Och det kan jag förstå. Men jag har faktiskt, nu när du säger det, jag har varit lite förvånad. Jag trodde väl inte att Chase riktigt skulle vara på det sättet. Sen som du säger, jag förstår att det är många som vill ha tag i förarna, men alltså, ja, det är lite förvånande ändå faktiskt. Ja, alltså förra gången jag pratade med honom, det var mycket, han kanske hade en dålig dag eller hade ont i magen, vad vet jag, men jag upplevde honom som träligare än de andra i alla fall, och det kanske var så, han hade stor press på sig och inte vet jag, det finns ju så mycket som spelar in, så att jag ska inte döma ut honom helt och hållet. Nej, absolut. Och sen är ju det, om vi då hoppar till då Daytona, eftersom att du gjorde de här intervjuerna under den racehelgen, så är det lite intressanta saker. Men du snackar om William Byron tar över 24, eftersom att Elliott går till 9, gamla familjenumret, om vi då tittar på hans pappa då, som har kört och har väl ändå, tror jag, någon fartrekord någonstans också, tror jag. Han har ju åkt väldigt fort, Mr. Elliott där, senior. Million dollar bill som man kallar honom. Han var den första som vann över $1 million över en säsong. Det var ganska fyndigt tycker jag, million dollar bill. Han har ju absolut där rekordet, 212,8 miles som han satte på Talladega 1987. Ja, och det blir det. Då är det, hur gör vi nu med miles per hour då, för de som undrar? Är det gånger 1,6 blir 342 knyck. Ja, det är mycket. För en kuppbil är det ju vansinnigt mycket.
Ja, och i snittfarten dessutom. Alltså han var ju uppe i över 350. Och det fanns ju lättningstendenser i bilarna då. Det var ju då NASCAR kom på att vi måste få ner hästkraftsantalet och hastigheten på Super Speedway som Talladega och Daytona. Mm. Och det är då det blir restriktorerna. Precis. Det är hans fel att det går så långsamt nu. Ja, ja det är bra. Ja, men alla ska vara, man måste hitta en syndabock, eller hur? Ja, precis. Nej, men det, jag tror nog alla är tacksamma för det där och för NASCARs säkerhetsarbete. Mm. Bilarna blev ju i alla fall luftburna ett tag, men sen började man ju med roof flaps och cowl flaps som öppnar sig så fort man glider baklänges med bilen, och då glider ju luften igenom och håller ner bilen mot underlaget istället för att lyfta den upp mot himlen. Mm. Så att de har ju lyckats väldigt bra med det. Precis, jag tror att det var 38 något år som snurrar det hårt på Talladega, och sen såg vi ju även Matt Kenseth och Danica Patrick också då, när, hur det kan vara, bara för att nämna några av många incidenter. Ja, David Gilliland som du sa, 38, han gjorde ju samma resa två gånger och man märker ju liksom när det blir tyst att både kommentatorer och publiken tystnar, hur allvarligt det känns och hur allvarligt man tror det är. Men han gick ju ur bilen själv, så det var inga problem, men det var ju bara skit kvar av den. Ja. Så är det ju i de flesta fallen av de där stora krascherna. Nej, men som sagt, vi kan väl ta Daytona och menar lite i sådana här punkter. Alltså, Daytona är ju ett extremt intressant race, men man måste ju ändå få säga att det är några som jag blir lite fundersam över. Det är ju framförallt då 48 då, Jimmy Johnson. Ja, vi kan även ta Danica Patrick och Kyle Busch. Jag tycker ändå de har haft någon form av Daytona curse på sig senare tid i alla fall. Ja, definitivt. När det gäller Jimmy Johnson så vet jag inte riktigt vad som har hänt. Det var ju till och med så att Jeff Gordon pratade om det och sa att alltså han är inte gammal, men han är i alla fall över 40. Han har vunnit 7 mästerskap. Han har vunnit, vad tror du det är, 90 race eller 80? 80, ja, 90 det är 80 är det. Han har blivit förälder. Han har så mycket pengar så att hans familj kan leva vidare i generationer framöver. Och någonstans måste ju den där gnistan falna en aning, tycker man ju. Det gjorde den ju definitivt för Dale Earnhardt Jr. förra året, eller från förra året egentligen. Mm, mm. Och jag tycker de gör rätt. Men har man blivit förälder, då är det som gäller i första hand. Då har man dessutom ekonomiska möjligheter att lägga av och kanske vara delaktig i racing, precis som Dale Earnhardt Jr. som har 4 team i Xfinity-serien. Det är man ju med i alla fall. Och kanske lämna fältet öppet för det yngre gardet. Det är ju det som har hänt nu när Matt Kenseth och Dale Earnhardt Jr. har klivit av. Nu kommer ju nya vassa snubbar som tar över hela. Och Danica lämnade ju sin plats i Stuart Haas till Eric Almirola. För honom går ju jättebra ända till ett halvt varv i alla fall i Daytona 500. Ja. Men han visar, han var snabb på träningarna och han låg ju i ledningen när det var ett halvt varv kvar. Men det är ju det absolut sämsta stället att ligga på när vi pratar om restriktor platte race och Daytona 500 speciellt. Det är ingen som vill leda på sista varvet, så att det kan ju hända precis vad som helst, och det gör det ju ofta. Så det är faktiskt en ganska gentil snubbe. Tog det ju lugnt. Jag hade ju blivit vansinnig på Austin Dillon, även om man kanske skulle ha gjort samma sak själv. Men i det där läget när man vet att man har varit nära att vinna Daytona 500 och bli bortpetad, så ja, det måste vara svårt att hålla en sån snygg ton som han gjorde. Men Ted, är det nu, alltså jag tänker, jag har ju ändå lyssnare som är från, alltså som är intresserade i huvudsak av andra motorsportsdiscipliner. Och då måste vi ju ändå få ta det här. Är det en sportslig handling? Är det sportsligt att köra på det sättet?
Alltså, det kan man ju se på lite olika sätt, men i grunden så de som till exempel då gamla förare som Jeff Gordon och sådär, de vet ju, och precis som Austin Dillon sa, han ligger där bakom och Eric Almirola försöker blockera, han svänger ut till höger, han svänger till vänster och så kommer han tillbaka till höger igen. Och Austin Dillon kör ju inte på honom, han håller ju samma fart, han håller ju plattan i mattan hela tiden. Skulle Austin Dillon släppa av på gasen, då blir han påkörd istället. Så att det gäller ju liksom att antingen äta eller ätas, det finns ingenting att välja på. Mm. Hade han från andra platsen släppt på gaspedalen, han har blivit påkörd bakifrån, och så hade han smält in i muren istället. Mm. Mm. Och Eric Almirola, ja, han tog det på ett snyggt sätt som sagt. Han sa ju det, hade förmodligen blivit samma sak om han hade legat där bakom. Mm. Men jag måste säga att jag håller med dig, jag hoppas inte jag avbröt, men jag håller verkligen med dig. Jag tycker att, ja, jag vill inte vara någon dissare, men någonstans har ju förändringen med Eric Almirola så här långt varit väldigt fruktsam. Absolut, absolut. Sponsorn Smithfield är ju jättenöjda med honom och det är kul tycker jag. Mm. Och sen han tog det som en prick, ursäkta mig, men nu är jag lite så här lite gammaldags i min åsikt, men det var, han tog det som en riktig man faktiskt. Ja, precis. Och det är roligt också, han säger ju det själv, och det håller ju till och med Richard Petty med om, att Petty-teamet och möjligheterna för Eric Almirola tidigare år har inte varit så bra. De har ju räknat med att ligga upp eller komma på en 10-15 plats eller så. Och kanske inte haft några högre eller större ambitioner än det. För att de har inte pengar, så det räcker helt enkelt. Mm. Men nu har han ju fått ordentliga resurser och ett riktigt bra team bakom sig. Så att jag tror ju att vi kommer få se mer bra race ifrån Eric Almirola. Absolut. Mm. Jag tänker, vi pratade ju lite om Chase Elliott, vart ju involverad i en ganska stor smäll. Det var ju efter stage 2. Och ja, även det, men, och då kommer vi in på en grej, jag höll nästan på att glömma, då kommer vi in på Hendrick Motorsports. Och även om jag vet att många av storfräsarna har lämnat, jag vet att Johnson är där och så, men två saker tycker jag så här långt om Hendrick Motorsports och Chase Elliott. Nummer ett, tycker jag att så här långt tycker jag inte att Chase Elliott har riktigt levererat, inte utefter sig vad han kan göra. Och sen tycker jag även att Hendrick bilarna är just nu, och även förra året, för långsamma. Ja, jag måste väl hålla med egentligen. Och i år så kan de i alla fall skylla på den nya Camaro-karossen, att de inte har fått till det riktigt än. Mm. De har ju inte riktigt farten, men Alex Bowman tog ju pole position, så det finns ju fart i bilen, åtminstone under kval. De uppför sig ju tydligen helt annorlunda i grupp, framförallt när de blir sidedraftade, och framförallt när de blir sidedraftade från båda hållen. Då blir Camaron väldigt svår att hålla i rätt spår. Kan de ligga själva så är det inga större problem, men det är sällan man kan göra det på superspeedways. Precis, det är svårt. Men jag håller med, jag är också lite besviken på, jag har ju sagt i 2 år nu att det är bara en tidsfråga tills Chase Elliott vinner ett race. Jag får väl fortsätta säga det. Mm. Jag tror det kommer ganska snart, men risken är ju liksom att han har ju tagit 7 andra platser. Han har varit första förlorad 7 gånger. Mm. Och det måste ju sitta någonstans i järnbarken, tycker man, och hoppas att det inte förstör för honom. Precis, att det blir ett hinder istället för en motivation. Precis, det där kan ju liksom börja gnaga och gnaga och gnaga, och han kanske behöver hjälp, han kanske behöver prata med någon för att lösa de problemen. Kanske måste prata med dig kanske. Ja, han hade ju chansen där, men skett han utnyttjar ju inte det. Nonchalant de här ungkupparna. Jag tror han är sur på mig för att jag tog upp det där med att han gick i blöjor förra gången vi träffades. Det får han leva med, känner jag. Ja, jag kommer till att försöka vara professionell.
Ja, men, ja, nej, men jag tänker det var, ju. Det var väldigt trevligt på Daytona i alla fall. Vi var ju där, vi var ju med den här resan som tävlingen inbegrips i också. Mm. Som vi har på Viasat. Och vi var ju 42 pers och vi var ju på själva Daytona International Speedway tre gånger. Och såg truckracet, Xfinity-racet och sen Daytona 500. Och alla tre racen var helt suveränt bra faktiskt. Mm. Och sen gjorde vi lite andra grejer också. Vi var hos Don Garlis gamla dragracing Nestorn och vi var på National Parts Depot och tittade på en fantastisk bilsamling. Och sen var vi på ett ställe som heter Volusia Speedway som är en dirt track som ligger 7 mil ungefär från Daytona. Och där körde de modifieds med big block motorer på en ovalbana med dirt underlag. Och det var, jag har sett det förut i och för sig, men det är lika fascinerande varje gång. Stora breda hjul, offset byggda bilar, motorerna sitter mer till vänster än till höger. Och de ligger ju extremt nära varandra hela tiden. Open wheels, det finns ingenting som skyddar dem, så att de klättrar ju på varandras däck allt emellanåt. Och sen, ja, jag vet inte hur fort det går, men 180 knyck ungefär på en lerbana. Och det är ju uppbyggt lite grann som speedway, man kör olika hit och sen går det väldigt fort. De är väldigt tekniskt kunniga på att få till det. När ett hit är över så börjar nästan omgående. Så det är väldigt, väldigt underhållande och väldigt intensivt. Och det är skitkul. Alla som var med på resan tyckte att det var nästan en av höjdpunkterna. Mm. Ja, det är ju fantastiskt. Jag kan rekommendera det. Om man har möjligheten att uppleva det så absolut. Ja, du gör alltid så roliga saker, Ted. Hela tiden tycker jag faktiskt. Man ska vara själv. Försöker. Man lever på en gång. Ja, det är helt sant. Ted, du är ju som sagt vår gäst. Men jag tänker då för de NASCAR-älskarna där ute. Skulle du kunna förklara några förändringar till årets NASCAR-säsong? Ja, en stor förändring som kommer att ta en stund för teamen att klara av att lösa. Det är ju helt enkelt att man har minskat antalet gubbar över muren vid depåbesöken från 6 till 5. Och det innebär ju, och dessutom så får killen som tankar bara tanka, inte göra någonting annat. Och det här innebär ju att de får lära om. Det här har de ju hållit på med i åratal och koreograferat. Och se till att man har gjort allting på så kort tid och så effektivt som möjligt. Men det får de börja om från början och fundera på vem som ska bära hjulen. En del har två stubbar som har burit varsitt hjul och de väger 30 kilo styck. Så att det behöver vara starka killar, smidiga killar, träffsäkra killar. Och de depåbesöken som vi såg då, de låg på över 16 sekunder jämfört med 11-11,5 tidigare. Och det är mycket, det är extremt mycket tid om man jämför med hur lång tid det tar att ta upp en sån, ett sånt försprång eller ett sånt nederlag på banan. Så det är ju extremt jobbigt. Så de som först kommer att lösa de här depåbesöken eller koreografin på det på bästa sätt, de kommer ha en enorm fördel. Men sen är det en annan grej med depåbesöken. Man har bestämt sig för att använda en common air gun. Alltså alla ska ha samma typ av mutterpicka. Och de får man leasa ifrån NASCAR så att det är ingen som kan fuska. Man får ut dem innan racet och så får man använda dem. Och de är inte riktigt lika snabba som de gamla. De är större, tyngre. Och det är också en sån där sak som de verkligen måste jobba på att försöka vänja sig vid. Mm. Och anledningen till att man har gjort det där, det är att en del team, framförallt Joe Gibbs Racing, de har lagt ner massvis med pengar på att utveckla de här mutterpickorna, göra dem lätta att använda.
och så vidare. Och NASCAR vill ju att det ska vara så pass lika för alla som möjligt. Att därför har de tagit det här beslutet. Lite udda kanske, men jag tror det är ganska bra. Mm. Det är de två förändringarna vid depåbesöken i alla fall. Sen finns det en del andra, men det kan vi ta vid något annat tillfälle. Men det är de som kommer märkas mest i alla fall. Mm, absolut. Och det är ju intressant att höra där. Och det är ju ofta när man inte riktigt följer det här som man får så kallad issued penalty eller en probation om det är riktigt allvarliga grejer. Som kan alltså som man kan få som straff om man helt enkelt gör andra saker. Det kan vara att man helt enkelt kanske gör en frustrering på bilens handlingsmässigt. Medan man gör något annat och det inte är inom reglerna bland annat. De har ju, förut har de ju ofta dragit i kjolens bakkant, alltså den som är precis framför vänster bakhjul. Man har dragit ut den, den har varit av plåt och det kan göra ganska stor skillnad på aerodynamiken. Och när NASCAR har upptäckt det där mer och mer så har de ju försökt beivra det, men inte riktigt lyckas. Så i år så har man bytt sidokjolarna till Kevlar eller kolfiber. Och försökt böja kolfiber för att det går inte. Inte med några verktyg. Antingen så klarar man inte av det eller också så spricker några av. Så att det har de gjort också. Ja, det är ju en viss förändring. Sen har de gjort en annan förändring när det gäller besiktningen. Förut hade man ju mallar i aluminium som man la över bilarna. Men nu har man skippat det, man har tagit bort det där manuella och nu kör man med kameror och laser istället. Så att nu har man en laserfotografering kan man väl kalla det. Och den är väldigt intrikat, 150 000 punkter mäter den. Och besiktningen tar 5 minuter kanske istället för att kolla karossen att den stämde 20 minuter tidigare. Så att det är en väsentlig skillnad. Det går fortare och det blir mera akkurat. Det är liksom ner till hundradels millimeter nästan. Så att det blir svårare att fuska för dem. Men ändå så har man problem. Som nu till Atlanta i söndags då, så försökte Cole Pearn som är crew chief för Martin Truex Jr. få igenom en bil som inte blev godkänd. Den blev inte godkänd på 3 försök. Då skickar man hem hans car chief, eller ingenjören kan man väl kalla det. Skickar man hem honom, han fick inte vara med helt enkelt. Och så blev Martin Truex Jr. av med träningstid. Och sen så kom han ut för sent för att kunna kvala. Så han fick starta sist helt enkelt. Så att det, de tar i med hårdhandskarna nu, de kommer vara hårda om man försöker fuska eller förändra någonting vid besiktningen. Ja, det tycker jag NASCAR gör på ett väldigt, väldigt både effektivt och väldigt professionellt sätt. För att det ska vara, fortsätta att vara den sporten som vi älskar i det avseende att det inte nu blir för mycket. Jag kommer att säga det, jag är ett Formel 1-fan, men så att det inte blir Formel 1, för det handlar inte om att jag inte gillar Formel 1, men det handlar om att NASCAR är NASCAR och NASCAR är fint och underbart på sitt sätt och måste få fortsätta så. Och då menar jag också för att utveckla det så att det inte blir att det blir en Mercedes Ferrari fight och så har du Force India eller någonting så här, så att du har 2 team eller fabrikat som är så mycket bättre och så mycket snabbare än alla andra. Så att de inte har en chans. Så att det blir liksom att du kan ha olika organisationer som ändå kan antingen vara inom topp 5, topp 10 eller vinna race. Mm. Ja, men det är ju en del av det här med mutterpicken till exempel. Det är ju för att det ska dra iväg för mycket. Och man började med den nya karossen som är mycket glasfiber. Som också är mycket billigare än att hålla på i kolfiber och bygga egna aluminiumbitar och sådär. För att de har ju märkt, man drog ju ner antalet startande till 40 som max. Och trots det så var det bara 36 anmälda till Atlanta nu i helgen som gick. Så det innebär ju att det har fallit bort team. Och de som har fallit bort är ju sådana som inte har de ekonomiska musklerna som behövs. Och
Det måste ju NASCAR stävja naturligtvis och försöka få fler team att ställa upp. Och det där är ju ett led i det hela. Precis. Men ändå, som sagt, för att återkoppla till det jag sa, är ju det här att, ja, att helt enkelt se till att hålla en jämn nivå för så långt ner eller över fältet som det är möjligt. Ja, men jag tänkte, jag höll på att glömma att säga det här angående lite runt Daytona. Det var ju lite kontrovers där mellan Bubba Wallace och din älsklingsman Denny Hamlin. Jag fullkomligt älskar att störa, alltså verkligen vrida om i grytan när det kommer till dig och Denny Hamlin. Ja, det är så kul. Det roliga är ju liksom att jag vet inte varför jag tycker illa om honom egentligen. Fast det vet du ju lite grann, han beter sig ju väldigt osmart, måste jag säga. Jag menar, Bubba Wallace gjorde ju ingenting fel i den situationen mellan de två. Inte en millimeter fel. Så det är ju en anledning, kan jag tänka mig, som gör att jag inte gillar Denny Hamlin. Han bara gnälla över andra, skylla på andra, fast han skulle göra precis likadant i samma situation. Han gör ju det också. Det är trist. Jag gillar inte det riktigt. Och sen är det ju samma sak. Det här är ju samma person som kör av Chase Elliott på Martinsville. Men klarar inte av att bli nuddad ens. Alltså det är ju liksom en liten nudd. Han hade väl, alltså, det är väl så, han är väl kanske lik mig på det viset. Man har vissa förutsättningar, man har bra förutsättningar som han hade då, med en snabb bil och sådär. Och har enorma förväntningar på att det ska gå bra, och sen så gör inte det. Och då måste man hitta någonting att skylla på. För hans del är det lättare att skylla på någon annan än sig själv. Ja, men absolut, det är ju lättare att lägga över fokuset på någon annan. Men det var en liten rolig grej också. Så får du upp pulsen lite grann också, för att jag rör om i grytan lite. Så det var lite det som var tanken. Ja, vi kan väl säga, om det inte händer något särskilt under Denny Hamlins karriär, så kommer han inte vara något intervjuoffer för mig. Nej, det är bra. Då säger jag det på ett fint sätt. Nu var du väldigt diplomatisk och väldigt eftertänksam där. Ja, precis. Vad ska vi säga? Det var liksom Austin Dillon vann. Och första, jag tycker inte att man ska lägga så mycket energi runt att vi har en mörkhyad som kör i NASCAR. Men han är med, han gör historia, han gjorde ett extremt bra jobb på Daytona. Är värd att få hyllas för det resultatmässigt, tycker jag. Bara ute efter vad han lyckas prestera. Jag tycker han är fantastiskt att han kom på andra platsen, och han är ju en väldigt, jag ska inte säga annorlunda, men han är en bra figur för NASCAR, eftersom han kan prata, han kan visa känslor. Han är rolig, de håller på med mycket practical jokes sinsemellan, och han är en frisk fläkt, tycker jag. På något sätt. Jag tror inte att han är så fruktansvärt mediatränad som många av de andra i alla fall. Det tycker jag är jättebra. Men det är också roligt att man får möjlighet att växa in i sin roll och i sig själv. Istället för att man är liksom en figur som är liksom, ja, men som en, ja, men du stoppar in kakan, plockar ut den, är färdig. Förstår vad jag menar? Nej, men den bästa är ju de som har fått jobba sig upp, och det har väl de flesta liksom, från 4-5 års ålder och köra. Sen är det ju en del som har haft bättre förutsättningar än andra, med bättre ekonomi och så vidare. Men Bubba Wallace har ju verkligen fått slita. Han har ju fått slita mot annat också. När det gäller med hudfärg och sådär. Så att jag tycker det är skitkul att en sån snubbe kommer fram. Och sen har vi ju Daniel Suarez också, som kommer från Mexiko. Så nu är det verkligen, NASCAR har ju gjort någonting som de kallar för diversity program, för att man ska få in människor från andra länder eller annat ursprung, och tjejer också framförallt. Att vi märkte ju vilken enorm nytta Danica Patrick gjorde för sporten överhuvudtaget. Och de har jobbat på det här i över 10 år nu från NASCARs håll, och nu börjar det ge lite frukt. Och man ser ju,
leta lite djupare så hittar man ju de här prospektsen som de har plockat upp här och där och som har fått anmäla sig själva till viss del också. Och får hjälp att komma uppåt i NASCAR-sammanhang. Så att det ska bli kul att se. Jag tror att vi har roliga 5-6 år framför oss med nya förare och annat. Och sen tycker jag också att vi ska lyfta också att liksom action personligheten Brian Deegans dotter är på väg in NASCAR stegen också, som kan vara intressant att hålla koll på. Ja, det är, så länge de har grundtalangerna som behövs så tycker jag det är jättekul om det blir människor som kommer ifrån olika bakgrunder och olika länder och så vidare. Det gör det hela mycket roligare. Absolut. Det, ja, men, du säger det så bra väl och det vinner ju hela NASCAR på. Men om vi tittar på Atlanta så måste jag ju först säga det som slog mig först var ju verkligen att se hur extremt väl Fordarna i synnerhet gick på den här banan. De var riktigt, riktigt snabbt. Det var lite faktiskt lite Sebastian Vettel under 2011. Alltså de gick vansinnigt fort, Fordarna. Ja, det är ju konstigt. De har ju dessutom den absolut äldsta karossformen av både Cheva och Toyota. Nu har väl inte Cheva kommit fram till exakt hur den där formen ska vara, kan vara. Men ändå, det är ganska fantastiskt att de gick så pass fort som de gjorde. Mm. Och framförallt Kevin Harvick, där nästan som man började undra vad han hade gjort för någonting. Nu fick vi det beskrivet för oss till viss del då, att han gjorde ju väldigt, väldigt annorlunda. Han klev ju av gasen extremt tidigt. Det var så att Jeff Gordon i kommentatorsbåset inte riktigt fattade vad han såg. Han klev av tidigare och sen så rullade han igenom den första delen av kurvan utan att använda bromsar och så kunde han gå på gasen lite tidigare och han tjänar ju tiondelar per varv på flera av de andra. Mm. Så att, och jag fattar inte att inte fler försökte göra på samma sätt som han gjorde. Kanske var några som gjorde det som man inte uppmärksammade, men det var en maktuppvisning av Kevin Harvick. Och så var det ju så roligt också att det var på dagen 20 år sedan han vann, eller det var 17 år sedan han vann sitt första race. Och för Austin Dillons del så var det ju på dagen 20 år sedan bil nummer 3 vann på Daytona. Och sånt där, det, liksom, det griper tag i en på lite olika sätt. Och Kevin Harvick då på Atlanta körde runt på att visa upp tre fingrar som en tribut till Dale Earnhardt Sr. efter vinsten där. Jag blev rörd, väldigt rörd faktiskt. Och sen, jag vet inte vad det är med just Harvick. Han är så bra. Alltså, det är liksom, det finns de här som är liksom Kyle Busch. Alltså, han är bra, jättebra är Kyle Busch. Men alltså, jag vet inte, Harvick är bara så vansinnigt bra. Alltså, det är någonting med, han är bara riktigt jäkla grym. Alltså. Han har ju en enorm erfarenhet numera också. Jag menar, det är 17 års erfarenhet i toppteam, först hos Richard Childress, sen hos Stuart Haas. Och det spelar ju naturligtvis roll det också. Mm. Men han har något underliggande lugn, tycker jag. Mm. Som, han känns som han aldrig blir stressad. Mm. Och så kallas han ju för Happy Harvick också. Och The Closer, att han alltid är med på slutet på ett eller annat sätt. Om man inte har sett honom halva racet så är han i alla fall uppe på en topp 10 placering mot slutet oavsett hur han började. Ja, nej, precis. Att, är det en bra kille. Mycket bra kille. Men vad tyckte du om själva racet i sig då? Det var ju väldigt mycket som hände under racet och nu var det mycket dominans av Fordarna och sådär, men vad säger du om racet i sig då för de som lyssnar? Ja, alltså jag tyckte det var spännande, även om Kevin Harvick ledde väldigt mycket, för att man på något sätt ser
fram emot vad som kommer att hända och vad de andra kommer att ha för strategier, vad de kommer att göra med spårval. Och det var ju spännande på slutet, åtminstone till en bit ifrån slutet, med depåstrategin då, med Hamlin och Logano som stannade kvar ute. Och det var väl kanske lite att ta i det de gjorde, men de försökte i alla fall och det kunde ju ha gått bättre för dem. Så på det viset tycker jag det var spännande. Annars så var det ju ganska mycket långörer. Så det är alltid jobbigt när man får sitta och vänta och vänta och vänta på att det ska börja och titta på regn. Det är tråkigt. Men när det kom igång igen så nej, det var bra tycker jag. Jag hade inte särskilt tråkigt någonstans under racet. Ja, det var faktiskt ett väldigt bra race. Sen om vi nu snackar om Kevin Harvick så är det också det att han körde ju även då Xfinity-bilen. Och det är ju säkert så att man kunde plocka med sig en hel del från själva Xfinity in i kuppen. Man lär sig lite grann, man får lite förkänning. Sen är ju det här en bana som är extremt brutal mot däcken och säkert någonting där också man kan plocka med sig. Ja, säkert. Men han har ju haft väldigt bra fart i bilen på Atlanta tidigare också. Men det är klart att han tar med sig erfarenheter om hur banan är. För den är ju extremt sliten. De måste ju asfaltera om den nu efter det här racet, känns det som. Och klart han tog med sig det. Och det är också en där grej som jag har tjatat så väldigt mycket om. Att jag tycker det är fel att toppförarna eller kuppförarna ska få köra i de lägre serierna överhuvudtaget. På ena sidan för att de tjuvtränar, om man kan säga så. På andra sidan att de tar plats från det yngre gardet. Ja, och det är ju det. Det har ju du och jag pratat om tidigare. Jag har även pratat med Alex Danielsson och lite med Jonas Fors också. Och någonstans tror jag ändå att de är lite inne på, ja, men på våran, i vårt tankesätt där. Men sen är det väl det här, och det är väl lite för att fylla läktarna också på något sätt, har jag förstått det som. Så att det är ju, man kan ju, det är väl inte hur enkelt som helst löst det där, kan jag tänka mig. Nej, alltså det finns ju olika sidor av allting. Men rent teoretiskt sett i alla fall så tycker jag att det är fel. Sen om det är bra för att få dit folk på fredagar och lördagar också, det är en annan femma. Men de kanske skulle försöka hitta på något sätt att få Xfinity och Truck Series-racen mer spännande på något sätt. Hur de skulle göra det har jag ingen aning om. Men du får göra som Bernie Ecclestone, du får göra ett jokervarv helt enkelt. Han har ju många. Eller så får du ha sprinkler som i just bara när ingen vet så kommer upp en sprinkler och spajsar till det och ja. Eller någonting, eller som jag hade något NASCAR-spel till PlayStation förut, då kunde man skjuta någon form av oljekulor på bilarna framför. Så att det blev väldigt halt för dem och de snubblade av banan på något sätt. Just det, men tänker du då att man ska kunna ha någon vinrutetorkare eller ska man bara, det ska bara komma olja helt enkelt? Ja, men det här är viktigt, för nu sitter vi och spinner, det här är ju liksom patentnivå på det vi får fram nu. Förut för väldigt länge sedan att man börjar köra från ena sidan banan åt ett håll och så från andra sidan banan åt ett annat håll. Ja just det är ju Tony Stewart ja. Hans quote. Får se vem som är mest chicken. Ja. Men alltså det där, alltså nu är vi inne på bra grejer här. Så att, det är intressant. Men jag ska ställa en Stewart Haas-fråga till dig. Det är bara en åsiktsfråga till dig. Och det handlar om Clint Bowyer. Jag vet inte hur hans kontraktsituation exakt ser ut, men det är väl kanske dags att förlänga någonstans. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det ser ut där. Men vad tycker du om Clint Bowyer? Är han värd en längre styrning hos Stewart Haas? Nej, jag tycker han ska ha årsstyrning. Nu var det ju, jag tyckte väldigt synd om honom förra året och för året innan det också. Men jag vet, jag tycker han är lite osäkert kort på något sätt. Jag tycker att de inte ska skriva något flerårskontrakt med honom.
Han har ju, alltså, det känns inte som man behöver göra det för sin trygghets skull. Han har ju också stålar så det räcker nu. Men, jag är lite osäker på honom. Ibland går det bra, ibland går det dåligt. Och ibland känns det som man jobbar mindre hårt, kan man säga så. Mm. Men alltså, å andra sidan så vet jag inte om jag tror mig själv när jag säger det, men jag känner att han är lite osäker. Mm, nej men, och jag håller med dig, men alltså, jag vet inte, jag har sagt det här förut, jag kommer ta det igen, men alltså, det någonstans tycker jag ändå att Stuart Haas gör lite konstiga förarval från time to time. Vad säger du? Jag tror det helt enkelt beror på sponsorerna. Alltså Clint Boyer fick ju en jättebra kontakt med de här 5-Hour Energy-försäljarna. Och han fick ju med sig dem till Stuart Haas. Och han är ju en relativt solid förare, även om man kanske inte är topp 3-förare varje gång. Men kommer man med rätt antal miljoner och har ett hyggligt renommé, så det är klart de tar honom. De 5-Hour Energy pressade mycket pengar för att vara med. Det kan jag tänka mig att de gjorde. Men det är intressant. Vad ska vi säga? Är det något mer som du ville lyfta innan vi tittar mot nästa race som går på Las Vegas Motor Speedway? Nej, inget särskilt mer än att jag tycker det är kul med så många yngre förare som har föräldrar eller släktingar som har kört tidigare. Det känns som det bara blir fler och fler. Och jag undrar hela tiden om det ligger i generna, eller om det ligger i uppfostringen, eller om det ligger att de har varit med på banorna. Vad är det som gör att fäders söner också blir bra NASCAR-förare? Mm. Och det är inte bara i NASCAR, det är ju i andra former av racing också. Mm. Men vad är det som gör det? Ja, men det är väl säkert att man börjar tidigt, får bra liksom guidning vid tidigt skede. Jag kan tänka mig att det spelar in. Sen har inte jag det hela svaret på det, men jag kan tänka mig att det är faktorer som spelar in. Ja, jag tycker det är väldigt intressant faktiskt. Men annars är det ju titta framåt till Las Vegas som sagt, och det är ju det andra 1,5 miles racet nu, och väl Martin Truex Jr. Kliva fram och visa vad han kan. Ja, men han är ju duktig. Han var ju helt suverän. Han vann ju 7 var det väl, tror jag. 1,5 miles race förra året. Han är ju kung av dem. Ja, vi får se vad han gör i Las Vegas. Stage winner, MTJ. Får man höra väldigt ofta. Till alla er som har lyssnat och som älskar NASCAR, vi tänker på er, och vi kommer att komma tillbaka med fler poddar framöver. Ted, tack för att du ville viga din tid till att prata med mig och liksom dela med dig av din kunskap till alla som lyssnar, och jag önskar dig en fortsatt trevlig dag. Tack för att jag fick viga min tid, och detsamma, ha det trevligt.